Det är jätteroligt att se så många här som vill lära sig lite mer om vilda växter. Och jag har benämnt den här presentationen som mat och välmående. Jag har försökt fokusera på maten, men jag kan ju inte låta bli att slinka in några sådana här bästa hälsotipsen och hur man kan bota den ena och den andra åkomman. Så lite sådär husapotek kommer nog att slinka in lite här och var. Jag är då ekologirådgivare på Martaförbundet, har varit det ungefär 1,5 år. Och jag har då lite olika saker på min agenda, och en av dem så är garderoben, så jag har 2,5 par jeans på mig idag som en tjej har gjort som slutarbete på Novia i Åbo. Så, och den kommer att komma i nästa Marta-tidning. Sen håller jag på med då örtapotek och naturkosmetik, för vi jobbar med vilda växter på 3 olika arenor kan man väl säga. Så vi har matlagningen som jag egentligen inte ska hålla på med, men som jag kan hålla bort fingrarna för vi har ju flera hushållsrådgivare. Och sen har vi örtapoteket då, där vi gör lite olika huskurer med hjälp av vilda växter men också odlade örter. Och sen naturkosmetiken där man gör en hel del olika saker. Här har jag bland annat ett nytt påfund, chakraspray. Så när man känner sig lite sådär nedstämd och duven så kan man spraya lite sådär uppiggande. Så ni kan testa den här och se. Ta av er glasögonen för det. Så det är en sån här trevlig grej som vi gjorde på en kurs. Jag var på Biskops Arnö i sommar en vecka och gjorde lite olika grejer. Så på naturkosmetiken då gör vi allt från hudlotion till olika salvor, shampon, ja, lite ditt och datt. Dottie, varför skulle vi som börja äta vilda växter? Vad har vi för nytta av det? Det som jag har här på sliden, så det här lånar av Sinikka Piippo som är en av Finlands främsta örtexperter. Det finns egentligen 2 stycken, Henriette Kress och Sinikka Piippo. Och Sinikka Piippo så har just gett ut en bok på finska om vilda grönsaker. Och det som finns i dels ekoproducerade produkter men också i vilda växter, så en hel del mera naturliga skyddsämnen och fytohormoner och sånt. Och framförallt någonting som vi har glömt bort eller som vi har odlat bort i våra grönsaker. Och det är nämligen bitterämnen. Så vi har just några bitterämnen i vår mat längre, vilket gör att vi har understimulerat magsäck, lever och njura. Vi behöver mera bitterämnen för att få igång. Så det är inte fel att ta en liten Campari eller en Vermouth, för det har en funktion. För att det sätter igång. Och ni kommer att få smaka på lite bittra saker idag. Och jag har själv gjort en test nu i sommar med att äta hjärtstilla. De här andra på kursen, så de var sådär att och tyckte jag åt 5 hjärtstilla blad per dag för att få igång matsmältningen. I och med att jag hade besvär med min bukspottkörtel här i maj, så tänkte jag måste testa på någonting. Så vi har odlat bort, genom förädling så har vi tagit bort en hel del av näringsämnena i våra odlade produkter. Så i jämförelse med 50-100 år sedan så har vi mycket mindre näringsämnen. Så därför man väljer olika vilda växter så får man i sig mera. Så. Och så är det ju mindre kalorier i den också, så då kan man få. Och just de här bitterämnen så hjälper också till så att matspänningen blir annorlunda, så man får bort lite av det där extra som man har i magen. Ja, och vad gäller då när man ska ut och plocka? Det är väldigt viktigt att ni känner era växter. Ni får inte gå och plocka någonting som ni inte känner till. Utan det är viktigt att ni har koll på växter, så ni inte går och tar någon som
giftig. Vi har 20 riktigt giftiga växter och cirka 100 som är något giftiga. Så dem gäller det att ha lite koll på. Och sen så ska man ju plocka under torr väderlek. Det ska vara torrt natten före och hela dagen. Och då kan man gå ut och plocka. Så vi har ett ideal idag. Ja. Och sen så ska man ha en luftig korg. Och beroende på då hur man... Vad man har för korg så är det olika på hur lätt det är att tvätta och hålla den ren. Visst är en pärtkorg väldigt bra, men har man använt den i många herrans år och haft många olika saker i den så kan det ju fastna en del dit. Och så ska man inte äta sånt som någon annan, eller ta sånt som någon annan redan har varit och ätit på. Jag brukar ta som exempel min första kontakt med insekter, eller med sånt här mindre djur. För det är väldigt populärt att ta ängssyra och göra sådana här rullar och äta som barn. För då fick man det där lite syrliga i sig. Men så bara plockar jag blad och stoppar i munnen och så hela övre gummen så får ihop. För då hade jag en snigel upp i gummen. Och det var som sådär, ja, det drog ihop. Så det måste vara i någon form av, det var de slemämnena då som fungerar som sammandragande. Så se till att ni inte får med så jättemycket sådana och att ni inte äter upp dem. Jag brukar säga om hallonmaskarna, de har ju bara ätit hallon, så kan det vara så farligt att äta den hallonmaskarna. De måste bara smaka hallon. Och att man håller dem separat. Man kan gärna ha några sådana här påsar som man plockar in. Här har vi lite kungsljusrot. Och så har man flera sådana här påsar i sin korg och plockar växterna dit. Så har man medicinalväxter och ätväxter och vad man nu ska använda dem till. Kanske man ska göra bad av någon. Så har man dem skilt från varandra. Så behöver man sitta där och måla det här bara till den där eller till den där eller till den där. Utan man har full koll genom att man plockar allting i skilda. Och så behöver de torkas, för det händer och att man lägger brer ut dem direkt man kommer in med dem. Lämnar man dem i bilen i en påse och till om det är papperspåse, så då har man, det tar en lång stund när det är fuktigt och varmt ute, så är det redan nedbrutet det som vi var intresserade av. Så att det är viktigt att man brer ut och torkar dem. Och sen är det förstås att man ska hålla sig bort från landsvägar. Jag tänkte jag ska ta ett foto före det kom det här regnet. För på vissa vägar så kunde man se exakt hur långt dammet sträckte sig från vägen. Det kan vara ganska långt. Och om ni tänker på allt som kör på vägen med ringar, gummi, avlopp, det läcker bensin och så far det med dammet då. Och sprider sig en bit från vägarna. Och sen att äta någonting som är från växt in i städerna så är inte så hälsosamt heller. Utan det tätorter och centralt i städer så ska man vara försiktig. Det är många som i Helsingfors som är runt omkring där och plockar i parker och äter allt möjligt. Men det är det man kan få också i sig en hel del negativa saker, speciellt om det är svampar och sånt som drar åt sig en hel del. Och sen är det att inte vara på gödselstackar, och det gäller då speciellt nässlan. Och nässlan får inte växa i skugga heller, utan det ska växa i sol. För har den växt på gödselstack, kompost eller i skugga så har den för mycket nitriter som omvandlas till nitrosaminer i vår kropp. Och det är bra för oss. Så egentligen är det här ni behöver. Beroende på hur rena händer ni har just då, så antingen att ni har vältvättade händer eller att ni tar skyddsutrustning. Sen tycker jag det är trevligt att ha en sån här örtsack som man kan hänga i handen och klippa växter med. Så vi kan ha den där. Och sen papperspåsar och en luftig korg. Om man vill börja plocka lite mera sån här på förtjänst, så kan man fundera på hygien, rena händer och att man är
krapa sig i huvudet så mycket eller fundera på när man har senast varit på toaletten eller man sprayar på sig en massa myggift eller dylikt. Ska man vara riktigt proffs då så tar man skyddskläder på sig också. Mörka burkar. Nu har jag bara salvburkar som är riktigt mörka. Så det är sådana här mörka burkar som är bra att ha och förvara växter i. Och så är det viktigt att man märker upp dem med vad man har. Om man vill köpa sådana här så finns det bland annat på jokop.fi. Man kan beställa efter. Men på loppis så brukar det finnas åtminstone glasflaskor, mörka sådana. Och om man har klara glasburkar, som till exempel sådana här, så då ställer man det i en mörk skåp. För då får man ungefär samma effekt. Eller så gör man som en som jag träffar på en kurs som målar svart och så målar hon den växt som hon hade i burken på. Så hon sätter ner lite mera jobb på sina burkar. Men sen papperspåse som det här, kungsljusroten. Det håller inte fullt lika bra som om man till exempel har en näveburk. Eller om man har, jag har en granne som dricker väldigt mycket av det här kaffet. Så alltid med jämna mellanrum så står det en sån här burk bredvid min dörr. Så hon levererar alla sina tomma kaffeburkar till mig. Och så i den här då så. Vad är det för kaffe som man ska köpa på det burkar? Jag vet inte, ja. Där. Jag vet inte vad hon har köpt den. Det är något italienskt kaffe. Det här blir precis, om man doftar på det här så är det riktigt höskullen. Det där är ett bra sätt att förvara den på. Och sen förstås om man har större kvantiteter. Så när jag var uppe med samerna så vi använde örngott. Så hon packade stora mängder växter i örngott eller i jutesäckar. Det är viktigt att det ska vara torrt. Och så är det bra då att man skriver lappar. Nu gjorde jag ju bara två tinkturer på kursen. Men jag gjorde inte som jag sa att man ska göra utan jag bara lämna dem utan etiketter. Så en av de här är Echinacea-rot och den andra är Ålandsrot. Men tror det här är Echinacea. Så det är viktigt att man skriver namn på burkarna. Så behöver man börja gissa nu som jag gör då. För man tycker att det är helt självklart när man gör de här burkarna. Men sen bara efter någon dag så vet man inte vad det är. Sen håller det ungefär ett år och sen så minskar det effekt, förutom då citronmelissen. Så om ni vill ha den här citronella, nej inte citronella, det heter något annat. Men den här eteriska oljan som finns i citronmelissen. Så då måste ni frysa in dig i iskubben. För den försvinner på 3 månader. Och det är jättebra, den kallas också för hjärtans fröjd. Och det är just den här eteriska oljan som har effekt på hjärta och välmående. Så om man vill ha kvar den så ska man frysa in. Man kan till exempel också mixa sönder det lite, blanda med vatten och göra iskubbar av det. Och sen om man har något extra då så är det bra att kasta tillbaka det till naturen och skicka det till ekorosk eller vad ni har för avfallsbolag. När man börjar plocka växter så är det viktigt att tänka till, vad får jag göra och vad får jag inte göra? För det är ju allemansrätten då som bestämmer vilka produkter ni får ta. Eller när ni ska ha markägarens tillstånd. Så ni kan plocka vilda bär, blommor och gräsliknande växter. Och rönn och enbär. Och sen sånt som ligger på marken. När vi går över till bark. Så om ni vill ha säljbark, så då ska ni egentligen ha markägarens tillstånd.
också blad, grenar av träd. Om man tar till exempel granskott, så då ska ni ha markägarens tillstånd. Också den här sprängtickan som många är ute efter. Och när man går i naturskyddsområden så ser man på flera ställen att den har försvunnit. Och då är det någon som har varit då på statens eller samfälld mark och tagit den. Men egentligen så ska man då ha tillstånd av markägaren för att ta sånt. Och också kåda. Själv så gör jag en hel del kådsalva. Och då är det brorsans eller pappas träd som går åt. Men jag går ofta med yxan först och hugger rejäla sår. Så jag har såna här produktionsträd. Vilka växter får man då sälja i Finland? Det är de här, det är 32 stycken. Och då kan man gå en kurs så man blir godkänd som antingen plockare eller sen så kan man bli då följande steg som man kan utbilda plockare. Jag själv är godkänd att hålla kurser i 29 av dessa. 3 veckor efter att jag hade gjort tenten så utökade listan med 3 växter. Så det fanns inte då på. Och det här finns på Eviras hemsida. Och om det är andra växter än de här så kan det hända att det är på läkemedelslistan. Och då måste man vara godkänd som läkemedels liksom tillverkare för att få sälja dem. Men om man vill ha såna här växter då som är utanför den här listan, om man hittar dem i Finland, så då köper man den från Estland eller från England. Nå, England så är ju på väg ur EU nu, så vi kanske börjar kolla de påsarna lite noggrannare. Men i princip så kan man, för vi har mycket strängare lagstiftning kring vilka växter som får säljas hos oss jämfört med vad övriga Europa har. Och speciellt Estland så har väldigt mycket traditioner kvar med vilda växter. Och så är det många som gör då te av vilda växter. Här har jag 2 stycken teer som jag köpte i Sverige. Det är ett matsmältningste. Hjälp din mage att göra ett bättre jobb. Och här är då olika växter som man kan göra te på. Eller ett örtte för mensvärk med hallonblad, kamomill, salvia och daggkåpa. Alla som har effekt på glatta muskulaturer i våra inre organ. Så man kan göra till såna här. Och det gäller det att veta när det står att man ska göra en infusion eller att man ska göra ett macerat eller man ska göra en dekokt. Vad de här olika sakerna betyder. En infusion är egentligen ett helt vanligt te som man har det att dra någon minut. Om man har sprängticka eller bark eller rötter, om vi tar kungsljusroten här, så då ska det först koka 10 minuter och sen dra i kanske 10-15 minuter för att man ska få ut de verksamma ämnena. Det kommer inte ut bara genom att låta det dra. Sen finns det macerat. Det är kallutdrag och där brukar jag ta älggräset som exempel. Som ni vet att ni ska ha huvudvärk följande morgon så kan ni hälla kallvatten på älggräsblomman. Och då får ni ut salicylsyran som hjälper er följande morgon att ta bort huvudvärken. Så där förstörs vissa ämnen som ni kan ha hjälp av om man ska lägga varmvatten på. Så att de här olika sätten finns det då. Och sen, så det här är ju vattenlösliga och med olika längd på kokningen. Men om man vill ha ut andra ämnen och vill ha en längre hållbarhet så då gör man då en tinktur. Här, det gör man ofta på rötter. Så här har jag solhattsrot som jag har torkat skiva och sen lagt på 50% i sprit. Och det här ska stå då i ungefär en månad. Och så kan jag sila av det och sätta det på en mörk flaska. Vad har ni det med artkännedomen då? Vad har vi för växter här? Vad har vi här som första? Det är rödlökan. Vad har vi i mitten? Ja. Och vad har vi som sista där? Daggkåpan.
De här alla tre som har bra medicinska effekter och också en del kosmetiska effekter och kan vara riktigt bra för hosta. Vilken ska ni använda för hosta? Grovbladet. Den som har hosta så ska ha grovblad i sitt kök. Men du kan... På riktigt? Ja. Tugg på som är. Kan göra det. Men du måste ju ha dem torkade och blöta upp det. Men försvinner inte det verksamma ämnet om man torkar grovblad eller hur är det? Det beror på hur varm du... Egentligen kan du frysa in den för att få riktigt bra. Det beror på att vilka... Det här slemämnena som man behöver för hostan. Så det är känsligare, men om man ska ha den här sårläkande effekten så då kan det gå att torka eller lägga i sprit. För det är ju lite olika på vad det här, vilket ämne man är ute efter i växterna. Rönnläckan då, så kan ni bra, om ni hittar späda blad så kan ni lägga det i salladen. Och här har vi då en jättebra bitterämne som stimulerar er matsmältning. Så man kan frysa ner dem som de är utan att förvälla dem. Men tar man stora, välutvecklade bland så då kan det hända att det blir lite väl träigt. Ett annat sätt så är ju att ta hela växten och lägga i sprit och droppa någon milliliter i ett glas och dricka en halvtimme före man äter. Så får man också igång matsmältningen. Så det här är bra att använda som krydda. Kan man till exempel att sätta i färsk ost också, att hacka ner det dit. Vi tittar på vad den har använts till traditionellt. Så då har man använt den mycket mot olika små djur. Mygg, knott och flugor. Så jag har faktiskt en där vi testar att göra mygghydrolat som ska omskakas väl före. Det ska göra som Martin Ljung som först tog in och sen så står han och hoppar när det står att det ska omskakas. Så man kan göra olika sådana här hydrolat. Rölläckan så kan vara en sån. Också getbors och pors så har effekt på myggor. Men även citronella, basilika och kryddnejlika så har så skyr myggorna och knotterna. Så, men det har varit ett universalmedel eftersom den också är kramplösande. Och det är kramplösande inte på den här muskulaturen. Utan den som vi har inom oss. Det går att göra också ett oljeurdrag på rölläckan. Här har jag ett på kungsljus. Så man sätter blommor av, eller hela rölläckan hade att stå i ett öst- eller västfönster 3-4 veckor. Svänger varje dag eller kanske varannan dag. Och sen sila bort och så kan man ha det som en olja som man smörjer på det ställe där man har magkramper eller ont. Om det är någonstans i inre muskulaturen. I det här fallet är det sesamolja. Det måste man pröva fram vad ens näsa klarar av. Jag har prövat att ha mandelolja också men då blir jag helt hispig av mandelolja. Det går inte som på min kropp. Så man måste lite testa att om det är sesamolja eller tistelolja, om det är ryps, raps eller olivolja. Olivoljan har längsta hållbarheten. Men man kan bra använda en lokal variant, alltså en kallpressad raps. Jo, det går bra att... Ja, så du kan bara klippa ner, torka den och klippa. Ja. För den skulle bra kunna vara i ett sån här menstruationste tillsammans med några andra växter.
Ja. Sen så går vi till havsstranden. Där man får ofta konkurrens av lamm. Om man har den här på sänder och har lamm på öarna. För den här är det jätteförtjust i, havssälting. Den här tycker jag är jättebra att hacka ner på samma sätt som gräslök i en färskost. Men man kan också använda de här fröna och lite sådär mot koriander. Så man kan plocka de här fröna och använda det som kryddning. Hur stor är den här växten? Den kan bli ungefär så här. Jag har en bild som följande så visar bättre. För man kan säga att den står med rötterna i vattnet. Finns på steliga stränder. Och har, det, blommor. Det där är själva blomstängeln, eller fröna har börjat bildas ja, där. Vilken färg har blommor? Det är nog samma grön. Det kan finnas lite brunrött som står ut där, men det är väldigt smått. Den här kan malas och användas som krydda också i bröd. Så här ser den ut på havsstranden. Så jag har använt en del av de här bladen. Kan man förväxla med någonting? Du har ju kärrsältingen och så kan du också med guldkämpar. Med guldkämparen så är inte så här nära vattnet. Och kärrsältingen så är då mera sötvatten och in på insjöar och kärr och sånt. Det är giftigt. Det är inte lika bra som det är. Nu kan jag inte svara på om den är giftig eller inte, men man ska inte äta den här och på. Sen har syran som man kan ha där man vill ha lite citrusinslag. Om man vill lämna bort citronen eller limen så kan man ta in lite av harsyran. Blommorna kan användas också och ha det som lite sådär dekoration i sallader. Jag brukar göra när jag har matlagningskurser brukar vi göra en smoothie med harsyra och äpple. Och de som inte har varit och gjort den här smoothien tillsammans med de andra, så när de smakar på den så säger de: har du med banan? För det blir en sån här omogen banansmak med den här kombinationen. Det är jättehäftigt. Då bör man tänka till kring den här, för den har ju också oxalsyra i sig, liksom rabarber. Så en del människor kan vara känsliga och man ska inte äta för stora mängder. Men här hittade jag en grej. Jag sökte på olika recept. Jag har inte testat det här själv, men jag blev lite förtjust i tanken att göra en curd, för jag har gjort en hel del havtornscurd. För när jag gick den här mathantverksutbildningen så var det min examensprodukt. Så då experimenterade jag en hel del med det. Så då, en harsyrecurd, så det skulle kunna vara häftigt att sätta på i någon kaka. Det finns ett par växter som enligt min farmor hade rötterna via helvete. Och följande då är en av dem, kvickroten. If you can't beat them, then eat them. Så att kvickroten så kan ni bra ta tillvara rötterna, ta dem i tu, torka och ha det som ett sån här energipulver till hela bröd, bullar eller smoothie. Ja. Så och där finns också en sötma. Så den går att använda också som sötningsmedel. Den är väldigt sockerrik. Den har mera socker i sig än sockerbeta. Men det är kanske mer lönsamt att ta tillvara sockerbetan än att börja dra kvickrotsrötter. Och bladen går ju också bra att använda lite som citrongräs.
sen till era av de växter som har blivit växer upp i norr. Fjällkvanne, men vi har strandkvanne på våra stränder i yttre skärgården. Och det här är en av de växter som har blivit exporterade över hela Europa här norrifrån. För den här använder samerna en hel del som krydda. Och så smaka, ta ett par frö och smaka. Det här är, de gör, kanderar själva bladskafterna. Och så kanderar de också de här fröna och använder dem i en hel del maträtter, och de har kvannesoppa och de har allt möjligt av just den här. Och det är ett väldigt viktigt energi- och näringstillskott för dem. Går jättebra att odla, och kanske det ska vara skäl att odla dem och inte gå på dem ute i naturen. För det är egentligen, de är tvååriga. Så om man tar dem, klippar ner dem för mycket första året, så kommer de inte att orka blomma nästa år, då kan man ta död på den här uppe i fjälltrakterna. Så man ska tänka till en del kring den här. Väldigt intressant växt. Också den här bitterheten som man kan ta något frö då strax före mat. Känner ni hur det drar ihop lite i munnen? Men det är jättegoda kanderade och de här bladskafterna. Det går också att göra på spansk körvel. Och det, där kan man ju också ta bitar och sätta med till exempel en kompott med rabarber. Och sen lite valnöt, kanel. Och så är det väldigt fin kombination. Sen har vi älggräset. Kanske man kan hitta någon blomma ännu som ännu är intakt. Här har jag älggräs saft som blev klar för någon dag sedan. Man tar blommor, häller varmvatten på, en skiva ner en citron med där, och så sen kan man antingen som man sätter med sockret eller honungen i det här skedet, eller sen kan man värma upp det efter att man haft det att stå i kylskåpet upp till 4-5 dagar. Och är det någon som har prövat på en sån här saft? Har någon annan? För den är rätt häftig den här, för den smakar väldigt mycket mandel. På tidigt på våren kan man också göra på samma sak, på samma sätt med bara bladerna. Men nu har jag på gång hemma bubbelvin av den här älggräsblomman. För då sätter man blommor, citron och en deci äppelcidervinäger, och så ska det stå framme med en duk över i 10 dagar, och så häller man på flaska. Och man ska inte hälla på flaska för tidigt, för det ena som berättade om när hon hade tillverkat det, så hade det blivit för högt tryck. Så när de hade suttit i köket hos henne, så mitt i alltihopa hade en flaska explodera, och de hade som glassplitter in i stockväggarna bredvid sig, men som tur var så missade det dem. Men man kan också torka blommorna och sen ha det när man har kroppsvärk eller feber, för det här är också febernedsättande. Och det intressanta med den här också, när den innehåller salicylsyra, men den har också ämnen som skyddar vår liksom tarm. Så de som reagerar negativt på aspirin, så klarar i många fall av det här. För att man har en kombi, så man har ett skydd också i själva älggräset, i de ämnen som finns, slemämnen och saponiner och sånt som finns i det. Är du för frågan du säger torka? Ja. Jag vet inte om du berättade det i början. Nej. Hur man torkar? Nej, det har jag inte sagt något ännu. Det är jättebra du frågade.
för man ska inte över 35 grader. Så beroende på vad ni har för ugn. Så ni kan oftast inte kontrollera att ni inte kommer över 35 grader. Kommer ni upp i 45 grader så får ni en tillredning av växten. Och då förstör ni en del av de ämnen som ni vill åt. Så det kan vara bra att ha att göra på det här sättet. Tidigare har jag alltid använt linnetråd och det har varit så vackert med två stycken knippen som är ihop och så har jag hängt upp det så här. Nu har jag gått över till gummiband. Och varför har hon gjort det då? Jo, för när man har ett rep och så har man det på det här sättet så sätter man repet hit och så runt så och när det har torkat färdigt så bara drar man på det där sättet så har man loss det. Så det är ett sätt att torka det på en mörk plats för vi vill inte ha sol på det heller. Om jag kommer ihåg rätt så är det bara en växt som ska ha sol när den torkar. Och det är åkerprägen. För att kisel i det. Ja. Ja, två saker. Jag använder de där plastknipsarna från plastsåsen som lägger fast. Just det. Men hur är det med den här pollenallergiker och alla de här blommorna? Det vet jag. På vissa av dem, alltså nässlorna tar ju bort en del av effekten. Ja. Så, vågar man... Om man vill pröva på så ska man börja på att pröva i november. Ja, okej. För de som vill ha bort pollenallergier så ska gärna börja dricka björksav eller äta nässelpulver i november och fortsätta med det över vintern. Så det, minst med björksaven så har flera familjer tagit bort nästan all pollenallergi. Men jag tänker just med allergier och sånt, hur man använder? Man måste vara försiktig och testa. För jag har inte riktigt mycket kunskaper i det. Men vissa växter så tar ju ner den här känsligheten. Så när bladen är unga och har just kommit och så kan man då göra saft på dem. Och så här har den ju sett ut nu. Den här blommar otroligt mycket nu i år. Och ofta så finns det ju en hel del kryp också på dem så man kan lägga ut dem en stund på en duk. Ja, ändå till det där torkande, så man kan ju också sätta ta ett sådant här myggaller och ha gamla fönster. Och så sen har man såna att stå på ett mörkt ställe och ha en liten fläkt. För det viktiga är ju cirkulationen. Att man har en cirkulation. Det är inte värme som är det viktiga, utan det är cirkulationen. Så att det inte börjar mögla. Så man får bort. Här kommer då ett recept på en typ av älggrässaft. Här är det också citronsyra. Själv så försöker jag ta bort så mycket citronsyra som möjligt. Men jag diskuterar med en som tillverkar väldigt mycket av det i Sverige. Så hon sa att hon vågar inte lämna bort det riktigt när hon gör produkter för försäljning i sin egen bod hemma för att det ger en så mycket bättre produktsäkerhet med citronsyra i. Men gör man åt sig själv så tycker jag bra man kan lämna bort det. För det är ju en del som reagerar på det och kanske det är inte så hälsosamt att få i sig stora mängder. Varför lägger man det? Det är ju säkerhet. Alltså som, ja, och så får du ut, det är ett bra sätt att dra ut. Det som jag har använt istället på när jag har gjort med bär. Blåbärs, råsaft av blåbär, så där kan man ju sätta citronsaft. Men där har jag använt gamla vinslattar. För rödvin med blåbären och kvittvin med hallon. Och då får man, så man sätter varmvatten plus vin i och har den stå 5 dagar i kylskåp. Och då drar det ut det. Så det är den allra bästa blåbärssaften som får man på det sättet. Den smakar så mycket blåbär som man tror inte att det är sant, det som ska vara någon riktigt smakförstärkare med den här. Grobladet var vi inne lite på. Det finns undersökningar i Norge där de har
jämför grovbladen med andra mediciner när det gäller liggsår. Och grovbladet vann överlägset. Så har man ett skrubbsår, sticka eller ett svårläkt sår, så är det här otroligt bra att ha. För att det är enormt sårläkande och det är då växtsaften. Men gör inte som soldaterna på 1700-1800-talet. För de lämnar jordbakterierna på och sen var det lite sådär på vinst och förlust om det blev bra eller inte. Och de har faktiskt en hel del jord, sand på sig, för de växer ju på sådana ställen där det finns. Och speciellt när det regnar så kommer det upp på dem. Så skölj och torka av dem ordentligt. Sen är det då att torka, göra tinktur eller frysa in dem. Olja. Eller olja, ja. Men man kan också äta dem, så de passar bra till sallader, soppor och grönsaksblandningar. Så man kan använda dem som spenat egentligen. Och sen var det ju också bra för kostan. Men det är då, om man ska ha det här agubinet som finns i det, så då ska det inte hettas upp för mycket. Så då gör man ett macerat av det. Det som jag skulle vilja pröva, så det är att man skulle göra av de här fröna och använda dem istället för psyllium. Alltså psyllium som man använder när man gör glutenfritt bröd för att få det att hålla samman. Så det är nära släkting till grovbladet. Så i princip kan man plocka och ta tillvara de här fröna och använda det som psyllium. Man kan väl använda sitt delfinfrön också? Ja. Så det här är en jättebra växt. Men kolla, det är lite svårt att ibland hitta riktigt bra växtplatser. Jag gick och tittade längs med den här brandgatan där jag bor. Där fanns det sådana som var i den här klassen och bladen var så här. Men det är ju just där hundarna utför sina behov. Så det gäller att tänka till att vilja äta från just den här platsen. Mjölkör, duntrav, rallaros, tränoläggar. Det här är den växt som har allra flest namn i Norden. Och intressant med den här också, som man har problem med candida växt, den här svampinfektionen i tjocktarmen. Så då sägs det att den här ska kunna bita på det också. Men det finns inte något bevis på det ännu. Men det fanns ett bolag, en del säger att det var på finska sidan och andra säger att det var på ryska sidan, som importerade japansk te, grönt te, och sålde det då vidare till butiker i Finland. Men de satte i 50% mjölkört, för mjölkörten smakar likadant. Så då fick du mycket mera cash för det här japanska teet genom att blanda ut det med mjölkörtsbladerna. Så. Och den är också bra att som balansera tarmfloran. Kanske därför också bra att använda som te. Samerna så använder den jättemycket som te och de fermenterade. Och de fermenterade på ett helt annat sätt än vad jag hade lärt mig. För jag hade lärt mig att man ska krossa bladerna och sätta i burk. Och så ska det vara på 45 grader tills det är bruna. Och sen tar man ut det och torkar det och så har man ett te. Det är det som är då fermentering, att mjölksyrebakterierna jobbar medan det är i den här 45 grader. Men här är Greta Hovas, och hon tog det här, repade bort bladen och satte i en stor örngott, packade riktigt tätt, hängde upp det i sin lada, låt det vara där en tid, och så hade hon ett fermenterat te. Som det fermenterades då där i mitten där det blev torrt och luftigt. Ska
torkar för, eller hon torkar så. Hon torkade så. Tydligen inte, eller så har, det kan ju hända att vi har för fuktigt här, vi har inte så fuktigt där uppe i Jokkmokk. Jag hade på gång i år, men jag fick bara hälften fylld och så kom någonting annat emellan, så jag inte testade. Jag tänkte att jag måste testa det här, att pröva på det sättet. Det som är intressant med mjölkörten också, så jag har gjort en boveteresa där jag har unga skott av mjölkörten med, så man skär den tunt. Eller så kan man göra som sparris av den här, så man kokar eller steker eller sätter på smör och äter som det är på våren just när de kommer upp. Eller glömde jag att säga om älggräset. Jag har också testat en annan sak med det, på samma sätt som vi gör med fläder. Så jag har gjort en tjock smet, plättsmet, där jag har haft mycket grädde istället för mjölk. Och så jag doppar blommorna i smeten och sen fritera. Det blir gott. En växt som, jag var på ett ställe där jag presenterade maskrossirap och som var gjort på blommor, och så var det en annan jag hade av maskros också. Men jag hade det som sallad, tror jag. Och så bredvid mig så stod Berners växtskyddsexpert och visa på gifter som tog död på maskrosen. Så då gjorde det ganska mycket narr av mig, för vi var sådär ganska långt ifrån varandra. För han försökte då sälja in hos vännerna det där, och jag försökte sälja in att de skulle börja använda och äta maskrosen, för det var så hälsosamt. Så jag vet inte vem de lyssnar mer på. Det som jag har med mig här idag, så det torkad maskrosrot som vi får smaka på. Man kan göra maskrosvin. Man kan göra en snabb variant, så man köper ett vitt vin och häller på blommorna, eller så kan man jäsa ett själv också. Jag har inte jäst något sånt ännu. Men bladerna så går bra att använda i sallad, och det är ju lite bittra. Och det finns lite olika teorier. Ska man äta de som är mer flikiga eller mindre flikiga? Vilka äter Anna? De som är mer flikiga. Ja. Så mer flikiga så borde vara med vildare. Men ju rundare kanterna det är, desto mer bittra. Men om man känner att man har behov av bitterämnen, så kan det vara skäl att ta det bittrare hållet då. Det här går jättebra att använda i sallader istället för till exempel rucola. Och mindre desto godare. Ja, och de ska ju vara unga. Så, och mycket olika vitaminer, slemämnen, garvämnen. Och garvämnena, till vad behöver vi garvämnen? Alla kvinnor vill ha garvämnen. För det tar bort rynkorna. Så man kan också göra då, koka och lägga i ansiktet. Så man kan göra sina egna ansiktsvatten med maskrosen eller med dammkåpa, för den är absolut bästa. Borde vara bra att laga en olja då och göra en salva? Jo, och faktiskt så har jag gjort salva på maskrosblommor. Så jag har lagt blommorna i olja, silat av och gjort en salva. Antirynkkräm. Ja, antirynkkräm. Och blandar du då dammkåpa och maskros, så då är det suveränt. Den har också bitterämnen i sig, och den kan man mala till mjöl och använda och strö in i olika bakverk. Eller i myslin eller så. För det stimulerar då gallan och så. Det som är också intressant, så det är lite fel tidpunkt att ta upp maskrosknoppar, men jag kan ju
stimulerar er nu att tänka till kring det här barnen. Igår när det börjar komma så gör ni kapris av maskrosknopparna. Det finns flera olika recept på det. Det här är en som tar 3 månader att göra. Så de ska varvas med salt och stå och dra sig en längre tid. Om ni googlar på nätet så kanske ni också. Jag har väl det som följande. Den här kortvarianten där man använder stark ättiksprit. Och redan följande dag kan man använda det som kapris. Det är jättehäftigt för det smakar verkligen kapris när man gör det här. Sen om man har blommor så då kan man göra en så kallad vegan honung eller maskrossirap. Och den görs genom att man drar loss de här gula delarna av blomman och kokar det i vatten och så tillsätter man socker eller honung eller någon annan sötningsmedel. Och så kommer vi till den där viktiga nu då, daggkåpan. Men det är många som har den här större jättedaggkåpan i sina trädgården. Och den har kanske inte lika bra effekt som den vilda. Det kan hända att det har försvunnit någonting på vägen, men den går bra också att använda. Så den innehåller väldigt mycket garvämnen. Och det är då sammandragande för vår hud. Så man kan göra då ett te av daggkåpan och använda det som ansiktsvatten. Och då vi funderar på om man ska börja plocka massor och sätta i badkaret och garva hela kroppen. Man ska få antirynk. Och den innehåller också fukt, alltså slemämnen och saponiner, den här. Så den stärker också. Så man har nar i hy så är det bra att använda daggkåpa. För den innehåller samma ämne som de har i de här dyra antirynkkrämerna. Så det måste ju ändå vara bättre då att kunna gå ut och plocka lite ute i trädgården och använda det än att gå till en butik och betala många 100 euro per liter. Om man skulle alla säga just något som tillägg under vintern i Bali och sånt som skulle vara bra. Tar man toppen och använder sig med sånt. Men behöver man liva upp sånt med varmt vatten? Du kan ju lägga det i lite varmare vatten, men du ska ju tänka på då vilka ämnen du vill ha ut. Så du kan ju bra göra ett starkt te i en kastrull som du sen häller över i badet. Om du har en påse som du sänker ner i badkaret och låter det ligga en stund där före du går dit själv. Eller frysa in pulver. Ja, det går ju också att göra det. Så du kan göra en större sats. Kan man blanda de här örterna som är bra för huden? Är det någonting som gör att man blandar ihop olika sorter? Du kan blanda ihop. Kan du släppa dig varandra när? Nej, jag har ställt den där samma frågan till flera stycken. Att är det någon som man inte ska kombinera ihop med varandra. Men det har jag inte fått något. Det kan vara vissa som du ska inte kombinera ihop med mediciner. Och det kommer vi till så småningom här. Men den här daggkåpan går ju också bra att äta. Och man kan använda den som spenat och använda den tillsammans med brännässlor och till exempel svinmålla eller olika mållor. Men den har också bra effekt i samband med förlossning eller vid kraftig menstruation. För i och med att de här garvämnena finns där så har det också en sammandragande effekt inne i kroppen. Så därmed så kan man få hjälp på det sättet. Och sen är det de här arga kvinnorna i 50-årsåldern, så de behöver daggkåpa, humlekottar och sen den här utan man skulle såna här rödklöverblommor som man då torkar och gör ett te på. Så en svettig, ilsken kvinna, så hon behöver en kombi av det här.
Och så efter en timme så är hon talbar igen. För det finns fytohormoner i de här växterna, alltså som påminner om våra östrogen och liknande. Så till exempel samiska kvinnor, så de lär sig av sina föräldrar att använda såna här växter. Så de vet inte av klimakterie. Medan vi så har, hos oss så har det fallit bort det här att använda sånt som finns i närheten av oss för att lindra vallningar och svettningar och dylikt. Så det är den här då som är bra att använda. Och man kan göra mjöl. På Irland så använder man rödklöverblomman till ett chambrockbröd. Och då krossar man det i en mortel som på bilden och sen kan man då blanda i det i degen när man bakar. Det har väldigt hög då äggvite ämnen, så mycket proteiner och så mycket C-vitaminer. Apropå det så hade jag ju en burk här också. Kanske vi ska ta den då. Såna där. Så här kan ni smaka på en hostsirap. Det är olika ämnen som blommor som har då slemlösande effekt som jag har kokat och sen tillsatt socker. En del så kanske inte vill ha socker, men då kan man sätta honung eller annat i. Så det här kan man då ta ett antal matskedar av per dag. Så här var det älggräs, flädablommor, timjan, ja. En hel skock med blommor som då har effekt på andningsorganen. Så. Vad sa du? Nej, den har inte lika mycket den. Men den går också att äta och använda sallader och dylikt. Men den är ett strå vassare rödklöver. Smaka den. Ja. Vad sa du? Rödklöver och... Ja, det var inte rödklöver det här, men det var älggräs. Timjan hade en hel del. Så jag hade fläderblommor. Kanske jag hade lite läkemalva också. Så, men jag har ett recept på vilka växter man kan slänga med i. Vad var det som var så sött? Det var socker som jag har tillsatt för att få hållbarheten i det. Det går ju också att sätta mindre socker och sen frysa in det. Så, det här östrogenliknande hormoner då, så är bra tillskott under klimakteriet. Men också om man har problem med till exempel magnesium så kan rödklövern vara ett bra sätt att öka det. Vad har vi för tid nu, Ika? Det är 1:07. Okej. Björken, där kan man ju använda både bladen och saven. Och saven så kan man ju bra ta tillvara på våren och använda som en grund när man bakar till exempel. Men man kan också tillsätta det tillsammans med andra växter. Här har jag gjort ett örtsalt där jag har blandat olika örter. Många nog är delvis odlade men också vilda. Som man då kör i en mixerstav, lägger ut och torkar. När det är torrt så kör man det på nytt i mixerstaven. Och så sätter man det i burken. Så det är örta plus växterna som man mixar. Örta salt.
Vad är det där fallet så är det Himalaya salt. Björklöv, ja. Ja, vi satte lite björklöv. Men det var ganska mycket lipsticka och anisisop och isop och det var vi satte dit. Sen till det som jag tycker att ni alla ska använda. Och det är då nässelpulver. Vi hade den där ena burken som gick runt som jag sa doftar höskulle. Det var då nässlor hela. Och sen så småningom när man ska börja använda dem så kan man mixa sönder dem till ett mjöl. Och det kan man använda till allt möjligt. Strö på gröten till att sätta i bröd, i müsli. Och sen om man blir lite nedstämd och tycker att det är lite jobbigt om man tror inte på sig själv, då går man ut och plockar just nu. För nu har de fröna. Så man plockar stora nässlor, hänger upp och torkar. Och så repar man loss fröna när det är torrt. Och så äter man den. Det finns historier om att man har gett nässelfrön till hästar. Börjar ge dem 3 veckor före de ska säljas på auktion. Så där var det ett trött, eländig häst som inte orkar något mera. Så man börjar ge dem nässelfrön och så har den blivit stor och stark igen. Och så har den blivit såld och sen så har den inte längre fått det där. Så då har den... Så när jag var i Pargas så var det en kvinna som sa: "Hör du, tror du jag fungerar på Karo?" Man lyckas med att odla nässlor, för det är så svårt att hitta rena ställen där man får nässlor. Det finns nässelodlingar, så det finns frön att köpa som man kan odla. Och det, för då kan man ju också ta tillvara det som fiber och så kan man göra sitt eget silkestyg bara man har tid och orka energi. Så det gäller det att äta lite nässelfrön så kanske man orkar tillverka. Man ska kunna ta fröna. Och det är ju augusti som man ska plocka de här fröna. Och om ni har höns så kan det vara jättebra att plocka sådana här knippen och ge dem nässelfrön hela vintern igenom. För då har ni jättefina gulor vintern igenom. Ja. Hur ska man göra för att det här nässlorna inte bränner? Mixa. Så man får sönder den hackade. Ja. Så man kan göra allt möjligt av nässlor. Här har vi då på Markaförbundets hemsida så har vi en hel del olika. Allt från nässelpesto, nässeltimbaler, nässelsoppa, nässelplättar. Och den här nässelsåsen som vi har där också till fisk, helt suverän. Så där kan ni gå in på marta.fi och vår receptbank och söka på nässlor, så där finns en hel del olika recept. Jag pratade ju om att nässelfröna ger energi, men den är också jättebra, det är jättebra för torra slemhinnor. Så man tar de här nässelfröna, sätter i olja. Och sen kan man smörja underlivet med den här oljan. Så det är flera stycken som har testat det på sina gamla föräldrar som ligger på långvården, på inlagda och använda blöjor. Och blöjorna torkar ut så mycket. Så då kan nässelfröolja vara ett jättebra sätt att det inte blir ännu värre. Men 1-2 matskedar av det här nässelfröna så hjälper också våra njurar. Och binjur, alltså de här bitterämnena, stärker upp. Och så får vi bättre koncentrationsförmåga. Så kanske barn i vissa åldrar som skulle kunna ha hjälp av det också. Det som är viktigt att komma ihåg med nässlan, så det var skugga, gödselstack och kompost. Dit går man inte. Och så den som äter marijuan, så rör icke nässlan. Det är alldeles för mycket kalium i den för att man ska kunna kombinera det. Intressant med den också är att den sänker blodsockret. Så man kan få hjälp med hjälp av nässlan vid diabetes. En annan grej som hjälper där så är det här blad av blåbär.
blad av blåbär, blåbärsblad, blodsocker sänkande. Och någon gång så har jag fått en kommentar, vi har ju flera män i publiken idag också, så nu finns det en grej för männen. Vid prostataförstoring så då är jag också brännässlan, för det var en kvinna på en kurs som sa, ja men visst jag måste ha hit karahien, så att de ska ha sitt vad de ska hjälpa oss med. För du bara talar ju om kvinnliga problem, du talar ju om mannens problem. Så. Så, ja. Och sen om man vill ta steg ännu längre då, så den är ju också en renande. Så på Organic Makers så kan ni hitta det här receptet att göra en ansiktsmask av nässlor. Och då har man på den och så renar den huden. Just den nässlor och åkerfräken tillsammans så ger bra effekter. I och med att det är mycket kisel och näringsämnen så får man bra saker till håret. Och det var här var de där andra som hade rötter via helvete. Och det kan man också äta. Tyvärr så om man går i en butik här hos oss och hittar sån här pulver av nässelrötter så då är det ofta från Kina. Så då kan det vara bättre att man går ut och gräver upp det och torkar det själv. Hur länge kan man plocka den här nässlan? Den ska vara ung. Så man ska inte plocka gamla, för då där finns såna här, vad det heter nu? Det bildas några ämnen som stör din matsmältning. Så du kan få magkramper av det, så det ska vara unga nässlor eller toppskott. Helst då före de börjar blomma. Det är fröna väl? Men nu är det fröna. Ja. Mm. Men nu är det fröna. Men hugger man ner det så kommer det upp på nytt så du kan plocka det igen. Ja, men då kommer det upp lite nässlor. Ja, så du ska plocka de där små. Så kanske man kan plocka det i augusti? Jo, det kan man bra göra, men det är bara det unga. Unga. Ja. Sen en som är jättebra för nedstämdhet så är johannesörten. Men här bör man tänka till för att om man tar antidepressiva medel så tar man den här samtidigt så slår det ut medicinen. Det här är en av de starkaste örterna vi har. Och om man tar blommorna och sätter dem i olja. Jag har flera sådana där 2-3 liters burkar fulla med blommor och olja just nu i mitt ena fönster. För den här salvan så hjälper mot värk. Och nu har jag en äldre dam på dryga 70 som testar på sina knän och fötter. Hon går riktigt, som har det vridet åt alla möjliga håll. Och nu säger hon att hon har kunnat börja lyfta benen mycket bättre. Och hon ska nog snart kunna börja dansa, tycker hon. Och hon smörjer med den här Johannesört salvan morgon och kväll. Och så här ser blomman ut. Man kan hitta den på ängar här hos oss. Den är inte så vanlig. Det finns ju två sorter, äkta johannesört och johannesört. Skillnaden mellan dem är att den ena har stammen båtformad och den andra har fyrkantig. Man kan väl snurra i handen så blir handen röd, alltså ett bra kännetecken. Och det är det, när man sätter det i olja så ska det vara färska blommorna. Om man gör det på torkade blommor så får man inte ut det här färgämnet. Den blir riktigt blodröd, den här oljan, när den har stått i någon vecka. Alltså det som inte riktigt har saft i saften och som är röd? Ja, så om du tar blomman så här och gnider sönder den så blir både röd. Och det finns i båda, både äkta och johannesörten. Vissa påstår att johannesörten är starkare än den här. Äkta johannesört. Nästa vår så ska ni ta tillvara det här, granskott, och göra sirap av det. Många så har den här sirapen till glass, deras absoluta favorit. Jag ser här, Alicia. Mina barn vill ha det. Ja. Så, det är riktigt gott. Och de plockar åt mig. Ja, det är också bra för slemlösande.
Så det finns lite olika sätt. Om man vill koka det i vatten och sen tillsätta skott, eller om man vill varva, så går det bra också. Och så kan man sätta till lite citroner. Men här är det viktigt också att man är noggrann med hygienen. För här kan man också få en mögling om man är lite slarvig. Eller om man har otur. Salvian vill jag jättegärna prata lite om. Den är inte bild, men den är bra för det här. Vårt minne. Men den går också bra att använda i ansiktsvård, eftersom den också är sårbar, eftersom den är bakteriedödande och har till och med också viss effekt på virus. Så att göra te, alltså infusion av det. Och så om man har magkramper och gör ett te på det här, så får man också bort magkramperna. Och så de som ammar och vill sluta amma och det inte fungerar, så då gör man en kompress med te på. Och så sätter man i BH:n och då silar det. Eller om man har svettning så kan man göra en egen deodorant av te på salvia och använda det om man vill lämna bort det här köpta. Och sen är det också för klimakterie, men då ska teet vara kallt. För ger man varmt salviate åt en kvinna i klimakterie, så då går det riktigt åt helskotta. För då blev hon bara argare. Salviavatten kan man också göra och använda. Det här är också bra gurgelvatten för talare. Om man har problem med tandköttet så är salvian bra till det. Och det allra viktigaste, Alzheimer, som man har det i släkten, så kan det vara bra att börja använda salviate. För det har effekt på acetylkolinet, som är den signalsubstans som torkar in så att säga när man börjar drabbas av Alzheimers. Men hjälper inte sen något? Det kan stoppa upp det något. Förebyggande kan man göra för att hålla igång. Jag har testat det här i vintras och drack jag länge och väl för att titta om jag skulle få lite bättre minne. Jag vet ju inte om jag fick det eller inte. Finns det inte några tabletter på det som skulle vara enklast? Man kan ju säkert torka det och mixa ihop och göra små örttabletter själv. Ja. Och levern och matsmältningen så gynnas av det här. Ja, men klockan börjar bli ganska mycket och tanken är att vi ska då göra en nässelpesto och en smoothie. Och jag har med mig då, så vi ska göra pesto med Västerbottenost och olivolja. Sen valde jag idag en strövblandning, så det är inte bara, brukar annars använda jag väldigt mycket solrosfrö. Det här är en mix av olika frö som jag använder. Det ska ju egentligen vara pinjenötter, men det behöver vi ju inte använda för det växer ju inte här. Och ska ju egentligen vara parmesan. Men det finns ju inte här, men vi har ju Västerbotten ganska nära, så då kan man använda den, för den blir jättegod peston med hjälp av den. Och så behöver vi då ha lite nässlor. Och då skulle det gälla att vi ska gå ner där längs med åstranden och titta om vi ska hitta små nässlor. Och så beror det på vem som vill utsätta sig. Det brukar jag plocka utan handskar, för jag tycker att det stimulerar ju också, man får igång. Men det är en del som totalvägrar på det. Men kanske vi hittar några stycken som vill utsätta sig för det. Här har vi kirskålen som jag har nämnt något idag. Den kan man jättebra göra pesto på också. Och man kan också göra pesto på maskrosblad. När man plockar kirskålen så kan det vara bra om man tittar till att de är ganska unga. Jag brukar tycka om de är ännu lite
B-formade. Vi ska se om jag ska kunna hitta ett riktigt ungt blad. Och det är mycket mera ljusgröna som unga än när de är välutvecklade. Här har vi, det här är min favorit när det gäller kirskålen. Så då är det bra att plocka. Det som är också viktigt nu när ni plockar nässlan, så det är att ni inte tar vitplister. Så här har vi vitplister. Just det. Så det liknar väldigt mycket på nässlan. Men den här bränns inte. Sen var det en som lärde mig att om man håller andan och plockar nässlan så det bränns. Jag tror du får närmare. Den här så kan ni bra göra ett te som ni använder som ansiktsvatten. Jag tycker det är ganska fräscht att sätta det i en sån där sprayflaska och spraya i ansiktet. Men då är den hållbar ungefär 3-4 dagar. Om man sätter någon konservering. Ja, så man kan ha torka det och göra vart efter. Vasakärringgården. Jag har på min övergång. Jag tänkte att det är så lång tid. Men du hittar fick sova något. Och så finns det fisk. Och så har vi olivolja, svartpeppar och så har jag vitlök i form av pulver. Så det är det som man behöver. Och så kör vi upp bröd, just bröd och så finns det något mer sån här grovfibrigt bröd så vi kan testa den här nässelpeston på. Det finns här som heter Nokkonen med alla världens recept på nässla. Den här tyckte jag var rätt häftig för härifrån har ni fått en del. Ja, ganska kusta saker och den var bara 14,90 på akademiska. Den här rekommenderar jag med mig själv. Men den får nog säkert lägga mig i soft. Det är en sån här fast. Som är sån att servera. Ja, nu är testen färdig. Så har vi hållit på hela rumpan. Jag vill ha rosa.